Den här uppgiften handlar om ljud och är därför lite utanför kursen. Men jag tänkte, det kan vara bra att känna till hur det beter sig. Och det ger mig en anledning att introducera ljudnivå. Hur man mäter ljud och vad decibel är. Uppgiften går ut på att vi har två högtalare som sänder ut ljud. Och vi mäter någonstans med en mikrofon en bit bort. Här sätter vi en mikrofon. Och så mäter vi hur mycket ljud mikrofonen mäter. Om vi flyttar den här så kommer ljudnivån att variera. Vi får ett max här precis i mitten. Och vi får en ljudnivå som varierar. Det påminner väldigt mycket om en dubbelspalt. Och det är det också. Vi har två högtalare. Så länge de sänder ut ljus, så länge de sänder ut samma signal, båda två, så kommer de interferera konstruktivt eller destruktivt. Och signalen kommer att öka eller minska. Och när man mäter ljud så mäter man någonting som heter ljudnivå. Och den definieras som, då kan man säga L, en viss intensitet. Det är lika med 10 gånger logaritmen av intensiteten på ljudet dividerat med en fix intensitet I0. Där I0 är lika med 10 upp till minus 12 watt per kvadratmeter. Det är inte helt godtyckligt tagen. Den här ligger i närheten av vad är gränsen för vad man kan höra vid rätt frekvens. Men i alla fall, det är en konstant som används för att vi ska kunna räkna ut den här logaritmen. I A så sänder de ut samma signal om att vi högtalarna, det vill säga de är med i fas. Och det viktiga här är att när någonting är i fas så ges intensiteten, den ges ju alltid av e-kvadrat, men vi kommer att addera det konstruktivt. Om vi bara har en högtalare så har vi det elektriska fältet kallar vi e. Om vi istället har två högtalare så kommer vi få ett elektriskt fält som är 2e. Så långt är det inget märkligt. Det märkliga blir när vi istället räknar ut vad intensiteten för en högtalare, det är då e kvadrat, vi kallar det här för i, det är vår referensintensitet. När vi sen tar två högtalare så blir det lika med 4 e kvadrat, det vill säga 4 gånger så hög intensitet. När de är i fas, när vi tittar på ett ställe där de precis adderar konstruktivt, så vi ökar intensiteten. När e-fältet går från e till 2e. Så kommer intensiteten på det här stället att öka 4 gånger. Och det kan du göra eftersom intensiteten på en annan punkt i rummet istället minskar. Om vi nu ser hur mycket ljudnivån ökar så ska vi jämföra ljudnivån i de här två fallen. Det vill säga vi ska räkna ut ljudnivån för två högtalare. Då tar det minus ljudnivån för en högtalare. Och här får ni räkna lite med logaritmer. I båda fallen multiplicerar vi med 10 så vi kan bryta ut det. 10 gånger logaritmen av I2 som hade 4i, dividerat med I0. Minus logaritmen av då 1i, dividerat med I0. Och här får ni komma ihåg era räkneregler för logaritmlagarna. När man delar med sig samma sak som minus, det vill säga att de här logaritmen av 1 över I0 minus logaritmen av 1 över I0 kommer att försvinna och vi kan förenkla det här lite. Vi får bara 10 gånger logaritmen 4i minus logaritmen av i. Återigen i på båda ställena, logaritmen av 4 gånger i. Det är samma som logaritmen av 4. Och vi tar bort logaritmen av i båda fallen. Och vi förenklar det ett steg till. Vi får 10 logaritmen av 4 kvar bara. Slår ni det här så får ni också vad som ska mätas i 6 decibel. Så långt. Om de två högtalarna var i fas. Så vi får en ganska stor ändring i ljudnivå när de adderas i fas.
B-uppgiften är väldigt lik, lite enklare. Nu har vi dem inte i fas. Eller ni kan tänka er att de sänder ut två helt olika låtar. Det kommer låta väldigt brusigt. Men vad vi får i det fallet är ju bara att intensiteterna adderas inkoherent och vi får en intensitetsökning som är precis två gånger intensiteten av en högtalare. Och vår ljudintensitetsnivå beräknas på samma sätt som tidigare. Skillnaden av de här, och det slutar då istället med 10 logaritmen av 2, vilket är lika med 3 decibel.